Malango. Där hade sydafrikanen chans på en första målchans i matchen, men missade lite grann i första touchen. Istället Gävle och Lundevall. Han är med sig Williams, han är med sig Oremo. Lundevall prövar själv! Och då kommer 1-0 för Gävle redan i den första matchminuten. Och det är hur snyggt som helst. Ja, bättre. I alla fall blir mjukare och säkerligen skönare att spela på. Vi ser i Göteborg att Alvbåge alltjämt är borta. Så också Sobralense och dansken Lasse Vibe. Här kommer nästa skott för Gävle. Det är Dio Williams som prövar från distans. Och Marcus Sandberg tycker att Williams får göra det här lite väl enkelt. Sliter sig loss från Väler och kommer till skott. Ludvig Augustinsson med hörnan. Mycket folk framför mål. Och en av dem är Kjetil Väler. Här kommer nick i ribban. Returen fångas in av Hedvall. Fasta situation i Allsvenskan. Men Gävle står emot. Här ser vi hur Väler nära nog forcerar in bollen. Svensson kommer till nick. Får nog slicka gräset. Augustinsson med hörnan. Salomonsson med skott och från nära håll en styrning. Jakob Johansson är där igen. Lite nära. En andra gång i matchen. Men IFK Göteborg får inte in bollen. Titta Johansson här, vad nära det är. Hedvall räddar precis. Det blir bara Lundevall kvar. Augustinsson får bollen förbi honom. Nära hittar Malango. Skott Sam Larsson! Ännu en kanonmöjlighet för IFK Göteborg. Till Sam Larsson som trycker till och det är bra fart i det skottet. Hedvall är inte på bollen. Det är skott. Bjärsmyr. Lyfter mot Johansson den här gången. Returen i mål! Jakob Johansson gör 1-1 för IFK Göteborg. Bjärsmyr med lyftningen. Jakob Johansson får se första nicken. Räddas av Hedvall via stolpen. Men sen är han alldeles ensam på returen. Dardan Mustafa på språng. Han tar sig förbi Bjärsmyr. Mustafa missar målet med någon decimeter bara. Här höll Dardan Mustafa på att på allvar presentera sig för den allsvenska publiken. Bjärsmyr. Mané kommer förbi Wikström. Malik Mané! Men då räddar Hedvall. Mané får bollen sen igen. Är inte offside. Snål kan vara nöjda med sina målvaktsinsatser ikväll. Och lagen, de vinner en varsin halvlek. Gävle vann den första med 1-0. Göteborg vinner den andra med samma siffror. Lundevall och Jakob Johansson.